idag är det då sista chansen och få tag i Sanna här. För jag åker ju till Hermanus nu. Jag är på väg dit faktiskt. Men jag är inne på arenan här en sista gång. Och vem har vi där nere om inte Yannick Trigaro? Och så har vi även Emma Green sitter där. Och så är väl Tornéus också, tror jag, med ryggen hitåt. Det verkar vara hopparna som håller på idag. Det är ju så att alla tränar inte på samma tider. Eller alla tränar inte ens varje dag heller. Så att, men Sanna verkar skita som är. Men jag fick ju se lite ja, skidärna ändå här. Så det var ju trevligt. Nu drar vi. Hej.